Valentin, söndagen med lätt skya och det var gudstjänst i Hemnes kyrka. Ja. Men jag tänkte att jag skiter med det, jag måste fara och reparera det här. Ja. Och gubben han var känd för att snacka med sig själv. Men då stilte han bara lätta spörsmål. Ja. Så han har klädd nog på sig svart buksa och kvitskjorta och lass han skulle, för det var nog så, söndagen skulle man inte arbeta som det. Men han måtte reparera hjärnet där. Tog med sig i slagga sånt ingen skulle se då, for upp gönnade. Och for, vet du. Och skulle slå ner. Här träffade han en sträng. Slagga träffade han ju över. Svimar han av. Vi ligger uppe i gräset där. Ja. Och när han lyder stund så kammar han till sig själv. Ser han skyan så far. Och där blåa himmel och sol. Så känner han. Så ligger han och så hör han en kyrkklocka. Och då hörde han och säger. Nej, ska jag trusen i halvet. Det slår mig ihjäl.